Hej vuxenutbildare! Du kanske har hört talas om kompetensbaserat lärande, lärandemål och validering inom fria bildningen och undrar vad det hela egentligen handlar om. I den här videon får du höra hur de kan relatera till ditt arbete som lärare. Vad är kompetensbaserat lärande och erkännande av kompetenser? Det handlar om att synliggöra människors färdigheter på ett mer strukturerat sätt genom att beskriva kursinnehållet ur ett kompetensperspektiv. Detta gör du genom att skapa lärandemål som beskriver vad deltagaren kommer att lära sig under kursen. Lärandemål är konkreta, tydliga och mätbara. En kurs innehåller ofta 2 till 3 lärandemål. Denna metod att beskriva kursinnehåll blir allt vanligare inom alla nivåer av lärande. Genom att vi inom fria bildningen nu också tar systemet i bruk hjälper vi våra deltagare att använda kompetenser som de fått hos oss i till exempel arbetslivet eller i andra studier. Allt lärande som ska kunna valideras måste följa vissa spelregler. Dessa samlas i tjänsten E-grunder. I korthet kan vi säga att kursens lärandemål och bedömningskriterier ska publiceras i E-grunder i form av en läroplan. Lärandemålen anger vad deltagaren ska kunna för att få godkänt för kursen. Kriterierna anger hur målen ska kunna mätas. Efter att kursen avslutats hittar kursdeltagaren godkända studieprestationer på webbplatsen studieinfo.fi. Den lärare som godkänner deltagarna från sina kurser gör detta i webbtjänsten Koski. Koski är en nationell informationsresurs som samlar finländarnas lärandeprestationer, det vill säga betyg, intyg och examina från 1995 och framåt. Varför ska vi inom fria bildningen bry oss om kompetensbaserat lärande? Kompetensbaserade kurser ökar vuxenutbildningens värde och attraktionskraft för vissa av våra deltagare. Detta sätt att arbeta kan hjälpa oss att göra lärandet som sker inom den fria bildningen synlig för såväl individen som samhället. Samtidigt är det viktigt att den fria bildningen fortsätter vara fri. Därför ska det alltid vara frivilligt att bli validerad för en kurs man har deltagit i. Du kan alltså komma att ha både deltagare som vill få kursen godkänd och deltagare som inte bryr sig om detta på samma kurs. Det är inte heller tanken att all verksamhet inom den fria bildningen ska bygga på lärandemål. Varje läroanstalt beslutar själva i vilken grad utbudet ska anpassas enligt denna modell. Det är också läroanstalten som hjälper lärarna med allt som behövs för att kunna skapa kompetensbaserade kurser, utforma bedömningskriterier och validera deltagarna. Fråga alltså ansvarig lärare, rektor eller kanslipersonal om hur ni gör hos er och vilken hjälp som finns att få. Bildningsalliansen hjälper dig gärna om du behöver mer information, material eller annat stöd i ditt arbete med kompetensbaserat lärande. Vi tror att detta kan bli ett bra komplement inom den fria bildningen. I arbetet med att utveckla kompetensbaserat lärande är det viktigt att vi själva tar en aktiv roll så att vi kan påverka utformningen och till exempel säkerställa att den fria bildningen fortsätter att vara fri.